Är ni på G? Ja. Ja, vad kul att vi ska prata om Sverige och talangerna. Någon fyndig medarbetare här på IVA hittade på den här rubriken något provocerande. Sverige, destination eller avgångshall. Den kommer vi fundera ganska mycket på under det här seminariet. Vi kommer framför allt att prata om internationell talangattraktion, men inte bara. Och som sagt, det här är min erfarenhet, en fråga som ligger inte bara mig själv, utan jag vet att jag tror alla som är i det här rummet är intresserade av det här av olika skäl. Och det här är också en fråga som väcker starka känslor i Näringslivsrådets styrelserum, kan jag avslöja. Vi har en rad olika talare som ska ge sina perspektiv på detta. Men allra först ut är James Savage som är vd på The Local. Och utöver vd skulle jag vilja lägga till titeln medieentreprenör och ambassadör för Expat Sverige. The Local är en medieplattform som förmedlar här i Sverige förmedlar nyheter om Sverige på engelska och har en väldigt stark förankring bland internationell talang i Sverige. Och James, du är här för att kicka igång seminariet. Välkommen. Tack så jättemycket, Maria. Kul att vara här. Får jag bara be om en handuppräckning? Hur många här har jobbat med internationell talang på kontoret? Hur många har internationella medarbetare? Ja, en majoritet. Bra. Och hur många här känner till The Local och vad vi gör? Ja, hälften ungefär. För er som inte känner till The Local kan jag bara dra det väldigt kort. Vi är en nyhetsnätverk för internationell talang både i Sverige och i 8 andra europeiska länder. Eftersom jag är oftast den som representerar The Local ute i samhällsdebatten i Sverige uppfattas ibland The Local som en nyhetsnätverk för britter. Det är det inte. Vi har läsare från alla möjliga länder i världen, från allt från Ryssland till Brasilien och allt däremellan. Och det har gjort att under de senaste åren har vi blivit medvetna om att det... Förlåt. Här har vi The Local. Så ser det ut för den som inte vet. Men vi har blivit medvetna om att det pågår en internationell krig om talang. När vi är i Tyskland, när jag pratar med mina kollegor i Tyskland, så hör man precis samma visa om att företag där behöver internationell talang och internationell talang söker sig dit. Det är allt från programmerare till folk som jobbar med marknadsföring, kommunikation och allt däremellan. Och här ser vi hur det utvecklas. Mellan 2008 och 2018 ökade antalet EU-medborgare som jobbar i ett annat EU-land med 44%. Och sen i Sverige, i likhet med många andra länder, har invandring från både övriga EU ökat sen 2000-talet, tredubblat sen 2000-talet. Invandring från övriga OECD-länderna har dubblerats och invandring från BRIC-länderna har femdubblats sedan 2000. Så när vi pratar om invandring i samhällsdebatten i Sverige så uppfattar man oftast det som en fråga om asylinvandring. Men det är naturligtvis sant, men det är inte hela bilden och den här biten oftast glöms bort i samhällsdebatten. Så då blir det väldigt viktigt när svenska företag är mer och mer beroende på utländsk talang om hur Sverige uppfattas utomlands. Så jag vill tala lite grann om hur det uppfattas på långt håll. Hur Sverige försöker kommunicera sin förträfflighet till
andra länder. Och sen hur det uppfattas av de som faktiskt bor och jobbar här i högkvalificerade jobb. För det är våra läsare och så vi har pratat med dem för att få en bild. Nu står jag framför mina bilder, ser jag. Det är inte så smart. Så vad tycker världen om Sverige? Det är väldigt svårt att få en bild på det här. Och för det första, så när man frågar folk om Sverige, så har de en ganska, i de flesta länder så har de en ganska vag bild om vad Sverige är, vad det har för värderingar. De har ganska låg kunskap om Sverige jämfört med större länder i världen. Så ett sätt att ta reda på vad folk tycker om Sverige är att googla. Och när man googlar så vet ni ibland att googla försöker att avsluta ens mening. Som min man. Om man frågar why is Sweden och sen låta Google fortsätta meningen, så ger den hum om vad folk söker om. Och det som folk söker om är: varför är Sverige så dyrt, så rikt, så kallt? Och varför heter det en välfärdsstat? Och det faller samman ganska mycket med det som jag tror att många här tror om Sverigebilden. Och vad som många i andra undersökningar tycker om Sverige. The Reputation Institute, det är ett företag faktiskt, inte ett institut, men i USA, som jobbar med företags rykte. De gjorde en undersökning nyligen om vad världen tycker om olika länder. Och då handlade det om att fråga folk i alla G8-länder. De intervjuade ungefär 43 000 personer i G8-länder om vad de tycker om olika länder. Och folks intryck om Sverige var att det har en hög etik, att det är ett säkert land, att det är ett vackert land, att det är en välkomnande land och att den har låg korruption. Så det som är intressant, tycker jag, med den här bilden är att den sammanfattar ungefär den bilden som Sverige vill måla upp om sig själv. Och det som kanske, jag hoppas att de flesta av oss i rummet tycker om Sverige också. Och det är också intressant att när vi pratar om Sverigebilden i den allmänna debatten just nu i Sverige, så blir vi väldigt oroliga för gängskjutningar i förorterna. Och invandringskaoset som har blivit så mycket omskriven i internationell press. Men det är fortfarande inte det som folk på det stora hela uppfattar om Sverige. Det är inte det som de tar hem med sig om Sverige. Så hur kommunicerar Stockholm och Sverige om det här landet? Vi har jobbat ganska nära ihop på The Local med på vår annonseringsdel med Invest Stockholm, Stockholm Business Region. Och det var det här budskapet som de ville gå ut med. För de försöker attrahera talang till just Stockholm. Så de använder sig av dessa värderingar om varför är det bra att vara en kvinna i Stockholm. Vi gjorde en kampanj som heter A Woman's Place som tryckte på just den här aspekten. Och det är viktigt, för det är ju när folk ska bestämma sig för att flytta till ett annat land vill man veta att man ska bemötas med respekt och att ha möjlighet att göra karriär oavsett om man är man eller kvinna. Och det är inte självklart i alla länder i världen. Så här har vi lite mer, men också om just det här med hur arbetslivet är, att kunna
jobba flexibelt. Och det är någonting som man använder väldigt mycket i marknadsföring just av Stockholm. Svenska institutet kommunicerar om Sverigebilden också, även för arbetskraftsinvandrare. De betonade starka fackföreningar som en av fördelarna med att jobba i Sverige. Jag ska återkomma till det. Jämställdhet tyckte de också var jätteviktigt. Innovation var ett ledord också. Just det med fackföreningar, det är någonting som man förstår att de tycker på. Det är en del av Sverigebilden, absolut. Men det är inte någonting som våra läsare som är lite mer högutbildade arbetare nämnda till oss särskilt ofta. Men många av de andra saker som nämndes där överensstämmer med vad våra läsare säger om att jobba i Sverige. De säger att det är ett innovativt land. De betonar vikten av en bra balans mellan arbete och fritid. Att engelska används överallt, att man kan prata engelska både på jobbet men också på snabbköpet, är extremt viktigt. Att man kan ringa till Skatteverket och kunna prata med en handläggare på engelska är extremt användbart. Och om man jämför det med till exempel Frankrike eller i stort sett Tyskland också, så är det mycket svårare att ha med myndigheter att göra på engelska. Så det är en extremt stor fördel för Sverige. Och att den offentliga sektorn är ganska effektivt. Skatteverket och verksamt.se har många nämnt också. Många som har kommit hit och startat eget företag. De har fått många lovord. Och att det är familjeorienterad. Och det här med de berömda platta organisationer uppskattas av väldigt många som svarade på vår enkätundersökning. Men så finns det naturligtvis nackdelar med att bo och jobba i Sverige. Många underströk att de inte tyckte att svenska arbetsgivare var mottagliga för det som var annorlunda. Och det gäller alltid från att erkänna utländska betyg, att utmana sättet att jobba på företaget, att komma med nya idéer. Vissa av dem tyckte det var svårt i Sverige. Byråkratiska hinder. Nu har jag lovordat Skatteverket och Verksamt. Men Migrationsverket däremot får ganska låga poäng från våra läsare. Dels har ni hört talas om det här med kompetensutvisningarna. Nu är de inte så många, men de är allvarliga när de händer. Men sen också väntetider för att få sin förlängning till exempel av uppehållstillstånd eller få uppehållstillstånd från första början. Det är någonting som många säger är ett problem. Och sen i synnerhet för de som har kommit hit som masterstudenter till exempel och vill få förlängt. Det säger de är ett riktigt problem. I synnerhet att man inte kan resa när man får sin förlängningsansökan behandlad. Så man är fast i Sverige under den tiden. Och om man är mitt i en avancerad universitetsutbildning och behöver resa för konferenser är det ett jätteproblem. Och arbetskulturen. Att klättra i platta organisationer. I HSBC, den internationella banken, gör någonting som heter Expat Explorer. Det är en global undersökning av expats i olika länder. Och det var just det, att kunna göra karriär i Sverige som utgjorde en av de största sänkpoängen för Sverige. Det var ett jättestort sänk för Sverige att det fanns någon slags tak för hur man kunde klättra i organisationer. Så hur kan man mäta den här Sverigebilden som vi målar upp till resten av världen med det som faktiskt upplevs av de som jobbar och bor här? I mångt och mycket så överensstämmer den positiva Sverigebilden med
invandrarnas upplevelse av Sverige. Men det finns en baksida som inte framträder i bilden. Och jag tycker att det är bra att vi har så många personer här idag som är engagerade i frågan, som kan faktiskt lobba i de här frågorna och försöka få till en ändring, både hos er själva, kanske hos företagen, men även hos myndigheter. Man behöver bli bättre på att se arbetskraftsinvandrare som en enskild grupp och att förstå deras förutsättningar för att kunna göra karriär och kanske stanna långsiktigt i Sverige och bidra till dess ekonomi. Så det var det jag ville säga. Tack. Tack, James. Du nämnde ett av de här expatsindexen som finns globalt, det som banken HSBC gör, men det finns en uppsjö av sådana, precis som innovationsindex och... Ja, jättemånga sådana. Precis. Men en sak som inte brukar vara så smickrande för inte bara Sverige utan faktiskt för de nordiska länderna generellt, men Sverige skiljer även ut sig i den då, lilla gruppen, det är att det är svårt att få vänner här, säger personer som har kommit hit. Man gillar det här med att liksom, papper kan vara föräldralediga, men man kan inte få vänner i Sverige. Nej. Är det en myt eller sanning? Det är en sanning med modifikationer, kan jag säga. Det är väldigt lätt att få vänner i Sverige om man bor i Stockholm och hänga i expatkretsar. liksom. Men, och så det problemet har vi, vi får färre som klagar på just att det är svårt att få vänner nu än vi kanske gjorde för 6, 7, 8 år sedan, då det var färre expats i Sverige och det var mindre uppbyggt. Men att få svenska vänner, ja, det är jättesvårt. Men till skillnad från många andra länder så blir man inte hembjuden på samma sätt av kollegorna eller av de man träffar ut eller i andra sammanhang. Det är mycket mer, det är mycket vanligare, till exempel om någon av er har jobbat i Amerika till exempel, det är mycket vanligare att någon bjuder hem en som man inte känner så väl. I Sverige har man ganska hög tröskel för att bjuda hem folk. Det kan ta flera år. Och jag tycker det är ett problem för expats. Det är ett jätteproblem. Okej, det finns för- och nackdelar här. Vi ska fortsätta att prata om vad som attraherar och vad som möjligtvis stöter ifrån. Och det här var en bra utgångspunkt. Tack, James. Tack, Maria. Det här är inte första gången som IVA talar om talang och vikten av talang och talangattraktion, utan det har gjorts väldigt mycket arbete här i huset och kring IVA om de här frågorna. Och två av IVAs medarbetare och experter, får jag väl ändå kosta på mig att säga, Martin Wikström som är temaledare för kunskap i världsklass och Johan Karlstedt som är nämnd här tidigare som temaledare för framtidens näringsliv, kommer att dela med sig av det som är gjort och lite vilken bas IVA står på i de här frågorna. Välkomna upp på scenen. Tack så mycket. Den är på. Tack så jättemycket. Ja, vi har jobbat på IVA med de här frågorna väldigt länge naturligtvis på olika sätt. Jag tänkte inleda lite grann och berätta. Vi har jobbat med innovationsfrågan sedan 2009. Rätt intensivt på olika sätt. Jag skulle börja med att skryta lite grann. Vi är rätt dåliga på IVA och berätta vilken impact vi har med det vi gör, de projekt vi driver. Och innovationsprojekten under den här perioden har faktiskt åstadkommit rätt mycket som vi tar för givet i Sverige idag. Vi har fått en nationell innovationsstrategi på plats i Sverige som Sverige var ett av de sista länderna i Europa som fick på plats. Vi har också fått alla regioner i Sverige att ha en regional innovationsstrategi som går i linje med den nationella för att stärka innovationskraften. Vi har rekommenderat regeringen redan 2012 att sätta ett sammanhang kring innovationspolitiken i Sverige. För vi har ju vår departementala stuprörsstruktur. Och för att driva en effektiv innovationspolitik så behöver man liksom sätta finansminister, näringsminister, forskningsminister, utbildningsminister tillsammans med statsministern för att någonting ska kunna ske i sin helhet. Och då rekommenderar vi ett innovationsråd som också nu är på plats. Och vi har lite andra policyrekommendationer som också är på plats, vilket är bra. Men vad vi märkte i innovationsarbetet, det är ju att vi är ju en liten öppen ekonomi. Vi är otroligt beroende av omvärlden. Vi är beroende av
företag som kommer hit och etablerar sin verksamhet. Vi är beroende av långsiktiga investeringar i Sverige och vi är väldigt beroende av duktiga människor. Och så är forskare, entreprenörer, någonting som kommer till Sverige och vitaliserar vår innovationskraft på olika sätt. Så då satte vi upp ett samband som vi såg det ur innovationsperspektiv. Att vår attraktionskraft gentemot omvärlden består av tre viktiga delar. Dels är det vår innovationskraft som vi har i näringsliv och i samhället i stort. Och den är ju väldigt, väldigt stark. Och det är kul att det lyfts upp också i undersökningar som man ser här. Det är beroende av de innovativa miljöer vi etablerat runt om i Sverige. Dit företag ofta söker sig i ett sammanhang. Och dit människor och entreprenörer söker sig. Vi kan jämföra med Tel Aviv eller Silicon Valley. Liksom att hur får vi de här innovativa miljöerna att bli lika konkurrenskraftiga på olika sätt? Och det är också en viktig del med vår konkurrenskraft gentemot omvärlden, sa vi. Och då är det några områden här som vi säger att här måste Sverige hela tiden inom de här sex områdena, sju områdena, ligga på topp gentemot omvärlden och vara konkurrenskraftiga. Vi måste ha en utbildning i toppklass för att få hit människor med familjer att vilja komma hit med sina med barn och alltid sätta dem i skola. Vi måste ha en forskning som är så fantastiskt viktigt för näringslivets innovationskraft som är i toppnivå. Vi måste ha en infrastruktur som fungerar. Och det här boende levnadsmiljö, vi vet ju när man rekryterar hit människor idag, företagen kring Stockholm och storstadsregionerna. Bostäder är en utmaning. Det måste bli bättre. Kultur är viktigt, företagens villkor, självklart. Och en innovationsvänlig offentlig sektor som är behjälplig i det här. Och då är det alltid från myndigheterna som Migrationsverk och vad du vill som ska fungera med den biten. Så det har vi gjort inom innovationsområdet. Men sen har ju Martin också tagit tag i den här bollen väldigt mycket med vår attraktionskraft. Och bland annat gjort en barometer över FoU-investeringar i Sverige och klimatet för det. Och då tänker jag med en gång lite grann om man tar den här delen med företagens vilja att etablera och investera i Sverige, både svenska och internationella. Hur ser det ut där, Martin? Ja, nu ska vi se. Hörs jag? Hallå? Nu hörs jag. Men som sagt, vi har gjort en FoU-klimatbarometer kan vi väl säga. Där vi undersökt hur ser näringslivet på FoU-investeringsklimatet i Sverige också i jämförelse med andra länder. Vad är viktigt när de lokaliserar sig här eller där? Vilka faktorer? Hur ser det ut egentligen? Och den första barometern presenterade vi nu i höstas, den 24 september. Jag vet att några av er som sitter i styrgruppen är också i publiken idag. Och där undersökte vi hur 100 företag ser på FoU-investeringsklimatet i vårt land. Och det här kommer att utvecklas. Det här är en årlig barometer, kommer att komma varje år nu, i september varje år. Ett av de centrala områdena i det här är ju att fråga varför lägger ett företag sina FoU-anläggningar i ett visst land eller en viss region? För det behöver inte ens vara ett land, det ena landet eller andra. Det kan vara Stockholm eller Göteborg, Härnösand eller Haparanda. Och det är många saker som är viktiga. Närhet till marknaden är en av de topprankade, men den är lite svår att göra någonting åt i Sverige eftersom vi är ganska få trots allt. Men det som kommer upp allra, allra högst är alltid tillgång till kompetens. Det är inte ett dyft förvånande egentligen. Men kompetensförsörjning är hela tiden det mest centrala i det här. Det är ju, förstår jag, det är ju otroligt spännande. Hur ser det ut då? Hittar man kompetens? Jag vet ju att det är mycket diskussioner om det. Och om det nu har blivit svårare, vad är de stora förändringarna? Kan ni utläsa någonting i barometern, Martin? Absolut. Så en sak vi kan se är att en av frågorna som ställs, och de som svarar på det här är FoU-chefer eller CTOs i företag. En tredjedel tycker att det har blivit avsevärt svårare att rekrytera den kompetens de behöver under de senaste 5 åren. Och då ska man komma ihåg att visserligen tycker ungefär 60% att det är ungefär likadant som för 5 år sedan. Och då kanske en tredjedel, ja, det är ju inte bra. Men om man jämför det med de som säger att det har blivit bättre så är de bara 5%. Där i ser vi att det lutar åt helt fel håll för närvarande. Och det här stämmer också väldigt väl överens med en del andra faktorer om jag hinner nämna det. Absolut.
Vi tittar till exempel på SCB:s arbetskraftsbarometer. Det kommer en i början på året. Och den visar ju att det är väldigt stor brist inom ganska stora områden. Det är brist på ingenjörer, och det bryr ju vi oss här naturligtvis extra mycket om. Men det är också brist på programmerare, IT-arkitekter, sjuksköterskor och katastrofalt lärare. Katastrofbrist som bara just nu blir värre. Men det är inte heller så enkelt. För att tittar vi lite noggrannare på datan så kan vi se att yrkeserfarna civilingenjörer, där är det brist nästan över hela linjen. Det är brist inom alla områden i stort sett. Lite bättre inom bioteknik, kemi, material och geo och så vidare. Men tittar vi på de nyexaminerade så är de flesta branscher ganska nöjda med tillgången. Så det är alltså de erfarna som vi har brist på i första hand, inte de nyutexaminerade. Och det där är tricky. Vi driver ju också smart industri här. Digitaliseringen i små och medelstora företag och stora företag också, fördelade med flera från näringslivsrådets styrelse som är engagerade på olika sätt. Och det talar man ju väldigt mycket nu om vikten av det livslånga lärandet, att man får hjälp med den delen, att liksom lyfta kompetensen i befintliga medarbetarstrukturer som man har. Är det någonting som du vill kommentera där som du har sett? Ja, absolut. Vad gäller det livslånga lärandet, du ska säga att IVA lurar just nu på att starta ett specifikt projekt inom det här området också framöver. Men några saker som vi ser är ju att, jag menar, jag råkar vara kemist i grunden, men om jag skulle gå tillbaka till kemiindustrin just nu så skulle folk skratta ut mig och konstatera att jag inte kan någonting längre. Så jag behöver en ettårs crash course för att komma up to date, men det sådana finns inte. Inte för att jag är intresserad, det är en annan fråga. Så försök inte skräddarsy något åt mig. Men poängen här är att vi behöver ett mer anpassningsbart utbildningssystem som klarar av att utbilda människor och hålla människor up to date genom ett långt arbetsliv. Vi behöver andra antagningsmekanismer till högskolan. Vi behöver en bättre dialog mellan lärosäten och näringsliv för att företagen ska kunna få den kompetens de behöver. Vi behöver andra examineringsformer. Så det där är områden vi kommer att fortsätta att titta vidare på framöver också. Toppen, jättebra. Jag tror jag kan liksom bli ett bra inspel med seminariet idag också, Martin, till vårt fortsatta arbete inom det här området. Ja. En sista grej innan Maria rankar sig, att nu får ni gå ner från scenen. Det ska vi göra väldigt snart. Men jag tänkte lite grann, vi talar om kompetensförsörjningsbordet lite bredare, och det är ju otroligt viktigt. Men vi har ju den här spetskompetensen också. De här unika människorna som vi verkligen kanske vill attrahera in till företagen i Sverige. Vad ser du, vad har vi gjort där? Jag vet, vi jobbar bland annat med expertskatten, innovations, försöka sänka den och så vidare. Men hur ser det ut? Är det någonting i barometern specifikt som man kan läsa ut där? Och vad ser du för utmaningar och möjligheter där? Ja, alltså vad vi ser är ju att den stora mängden FoU-chefer, CTOs, säger ju att rekryteringen från andra länder är ju absolut centralt och att det går lätt. Det gör det inte nödvändigtvis. De lyfter för problem som bostadsförsörjningen i storstadsregionerna, skatter, det svenska utbildningssystemet som inte många tycker inte håller genom hela systemet, vilket är relevant. Problematiken för medföljande är en annan grej. Stipendier för verkliga talanger till högskolan är ytterligare en annan. Det finns många, och om jag får nämna en sista grej bara, så är det här med de forskarstuderande, företagens behov av forskarstuderande, alltså, förlåt, inte forskare, doktorer, sådana som har varit forskarstuderande, ökar hela tiden. Samtidigt så har vi haft en nedåtgående trend sedan 2012 i antalet doktorander på våra lärosäten. Det går bara ner egentligen hela tiden. I tekniker är ännu värre, där började den nedåtgående trenden 2010 redan. Det där är ett jätteproblem. Och ett annat problem i det sammanhanget är också att det är framförallt de svenska studenterna, de svenska medborgare som minskar, medan de utländska doktoranderna ökar hela tiden. Men det är inte säkert att de stannar kvar, och det är ett problem. Tack Martin, vi kommer få otroligt mycket kloka inspel från Maria Ranka och kompan och kanske hela lokalen här idag för vårt fortsatta arbete. Tack kollega. Maria, scenen är din. Tack.
Tack så mycket Martin och Johan. Då ska vi få två nya gäster här på scenen. Jag vill välkomna Magdalena Gerger, Näringslivsrådets nyvalda ordförande, upp på scenen. Till vardags vd i Systembolaget och många andra saker. Välkommen Magdalena. Peter Larsson, ordförande i IVAs avdelning 11, utbildning och forskning. Min avdelning i IVA. Till vardags verksam i Sveriges ingenjörer och med många andra saker. Med stor passion för de här frågorna. Välkomna. Vi kommer att ha en metafor här under resten av seminariet. Nämligen magneten. Magneten som både attraherar eller stöter bort. Och vi har ju redan börjat beröra de här frågorna, men vi ska prata om och försöka bena i vad är det egentligen som attraherar och vad stöter bort. Och såklart, vad kan vi göra åt det om vi vill vara en destination och inte en avgångshall. Och huvudfokuset är internationell talang som vi har skrivit om inbjudan till seminariet och som vi har varit på. Men de här frågorna, det går ju inte att separera attraktionskraft för internationell talang från attraktionskraft egentligen för inhemsk talang, så att vi inte blir en avgångshall. Så att jag tror att vi kommer att bredda diskussionen något, men ändå ha det här med internationell topptalang som huvudfråga. Vi kommer också att ha några andra gästartister som vi har med på några filmer här som ni kommer att få hjälp av. Och jag tänkte att innan vi drar igång så börjar vi med att titta på vad Martin Lorentzon, som är grundare av Spotify och också medlem i avdelning 11, säger. Yes, bästa avdelningen. Om jag var Sveriges talangminister, den frågan svarar han på. Sverige har mycket som är positivt när det gäller att behålla och rekrytera talang. Det är ett härligt land där vi har bra företag, det är hög livskvalitet, det finns mycket roliga och bra saker att göra i Sverige. Så generellt sett så är det ju ett fantastiskt land. Det vi saknar det är, när det gäller arbete, så är det ju framförallt då mjukvaruutvecklare och civilingenjörer. Och där behöver man få in programmering som separat ämne i grundskolan och då redan från årskurs 1 eller årskurs 2. Detta måste komma in mycket tidigare. Vi behöver också öka kvalificerad arbetskraftsinvandring. Vi behöver, som jag sa, civilingenjörer och mjukvaruutvecklare. Och för att behålla den kompetensen så behöver man kunna rekrytera med personaloptioner. Så hela regelverket för personaloptioner behöver förändras och förbättras. Och sen så ska man inte behöva skatta bort allting. Så marginalskatten behöver halveras eller tas bort helt. Sen när det gäller arbetskraftsinvandring, så i vissa storstäder som exempelvis Göteborg och Stockholm, så måste det vara lättare att flytta hit, testa och vara här, och då behöver vi fler hyreslägenheter. Så som vanligt behöver hyressituationen förbättras och förändras. Martin berörde allt ifrån bostäder till programmering i skolan och arbetskraftsinvandring generellt. Det var stort och smått, och som vi redan har varit på, det krävs en bred agenda. Tillbaka till magnetmetaforen, Magdalena och Peter. Om vi börjar med magneten som stöter bort. Vi börjar i det negativa och så slutar vi i det positiva här. Om ni ser på situationen idag, vad är våra riktiga svagheter? Vill du börja, Magdalena? Jag kan börja, och jag kan börja med att säga att jag hämtar lite av min inspiration och min kunskap här som jag vill skicka med. Faktiskt både ur ett privat perspektiv, för min man är kanadensare och vi umgås och har många internationella talanger runt omkring oss och deras barn och så vidare. Men också ur väldigt många företagsperspektiv. Så. Och det är klart, jag kanske inte nämner någonting nytt, men hela den här boende livsmiljön och
att få allt att funka är inte lätt. Bland annat bostäder som sagt. Och till exempel Systembolaget, vi har många internationella talanger. Det är bland det första de nämner, att det är svårt med boende och att också kostnaderna är höga. Så att det finns ett område där. Sen är väldigt viktigt kring kompetensutveckling att hela tiden få del av det. Och många bolag, när jag pratar med de här internationella talangerna, känner de inte att ja, men här tas jag på allvar. Det finns ett konstant flöde av möjligheter till kompetensutveckling. Men och sen, bara en följdfråga där, för ja. det är ju väldigt intressant om det skulle vara så. Och även om det är anekdotiskt att det liksom finns ett antal bolag som behandlar internationell talang så är det också intressant. Upplever de att de är exkluderade för att de internationella talanger i de här svenska arbetsplatserna, eller att man är dålig på kontinuerlig kompetensutveckling generellt? För det här är ett område som Sverige slår sig på bröstet för. Ja, och då är det nog samma som vi hörde första talaren här, för det jackar i karriärmöjligheter. Det upplevs kanske som vi har pratat om kvinnor länge då, att det går något glastak, att det finns något glastak här trots att Sverige är så inkluderande och vi pratar engelska och så vidare, att det ändå finns någon begränsning som man stöter i. Så det har jag upplevt på väldigt många håll. Peter, vad säger du om det som stöter bort? Jag kan ju börja med ett litet känt exempel just nu. Han heter Zlatan. Han stöts bort i Malmö nu men attraheras av Stockholm. Yay. Men jag ska vidareföra det sen när du kommer till attraktion. Men jag tycker det som James sa var väldigt belysande. För ibland så tenderar vi att alltid hamna i de olika teknikaliteterna. Och de är viktiga. Och de sammansätter en miljö. Men jag skulle sammanfatta ett ord. Bristande nyfikenhet. Jag gjorde för några år sedan en ganska stor intervjuundersökning med svenska ingenjörer utomlands. Och då var syftet att jämföra utbildningen i det land där de verkade med den svenska utbildningen, för vi var ju lite nervösa för det då. Och då sa de att ja, jag kanske inte kan konkurrera riktigt med min ryska kollega när det gäller djupet, men jag får väldigt mycket gjort. Men som fick jag en bieffekt av detta också, och när jag kommer hem så är det ingen som frågar vad jag har för erfarenhet med mig. Min stol kanske till och med är borta. Och det där är vad som man säger, mycket svårare att komma åt, för det kan inte regeringen och riksdagen fatta beslut om, utan det handlar om vad som är en attitydförändring. Jan-Olle Jacke berättade en historia från AstraZeneca i Mölndal där han har gjort uppföljning av sådana som hade gjort ett antal år vid bolaget, och de sa det är jättetrevligt och vi har ätit så mycket middagar de senaste 3 veckorna, men inte i början. Och det bekräftar vad du sa, James, och det är egentligen det är den bristande nyfikenheten, och möjligtvis är det vår blyghet eller vad det nu kan vara för någonting. Men har vi fokus på attraktion och förändrar personaloptioner som Martin säger här eller andra saker, så kanske det får också spridningseffekter, nämligen att det är viktigt att ta hand om de som vi vill rekrytera för att täcka upp ett kompetensbehov. Intressant. Tove Livendal skrev en bok om exakt det som du pratade om för ett antal år sedan, och just nu kommer jag inte ihåg vad den heter, men den var väldigt intressant och delar ganska obehaglig att läsa som svensk. Jag tänker att vi ska få ett inspel till, men den här gången så är det inte en film, utan jag har bett en person som är här på... Han har en mic. Oj, vad bra. Mohammed Homman, som är vd i Vironova, ett fantastiskt bolag som sitter i Hagastaden, som Mohammed får berätta lite mer om. Också ledamot i Näringslivsrådets styrelse och helt beroende av internationell talang. Kan inte du berätta vad du sa för en liten stund sedan på vårt styrelsemöte om det här? Jag ser om jag behöver den här mikrofonen. Så, hej, Mohammed heter jag. Nu är ett ganska vanligt namn även i det här landet. Jag är född och uppvuxen här, har studerat i Uppsala, forskat på Karolinska och sen startat ett bolag, Vironova. Och vi är väl verkligen liksom definitionen på högteknologiskt bolag, jobbar med både teknik och medicin. Vi anställer väldigt mycket folk, ett 10-tal bara nu det här halvåret, 10 dessförinnan, och ska väl dubbla antalet anställda nästa år från 100 till 200. När jag anställer människor hittar jag inte så många här i Sverige.
Och det, eller de jag hittar i Sverige, det är utländska talanger som har kommit till våra universitet av världsklass, studerat, väldigt ofta doktorerat. Och jag vet inte om folk är medvetna om att mer än 50%, jag tror att siffran just nu är 51% av doktoranderna vid Sveriges universitet och högskolor har en utländsk bakgrund. De försöker jag attrahera i första hand, för de har redan kommit hit, studerat och börjat vänja sig vid Sverige. Jag ska ta ett konkret exempel. En talang, ett geni inom matematik, artificiell intelligens och gör precis det jag vill ha. Han disputerade lite för fort. Det tog 3 år och 364 dagar. Det uppfattar Migrationsverket som ett problem. Han skulle gärna ha tagit en dag till på sig att doktorera. Då hade hans arbetstillstånd ordnats ganska fort. Lite lustigt. Jag tror att det som Martin Lorentzon pratar om där lite också, att vi behöver rulla ut en röd matta och välkomna dessa människor till Sverige. Och för att komplettera James bild här om Sverige. När jag intervjuar folk som bor i andra länder eller som har kommit hit och studerat, då älskar de Sverige. Miljön, ren luft, jämställdhet nämnes. Några andra saker är väldigt vackra människor i Sverige. Alla sjunger. Apropå attraktion. Ja, attraktion. Och de gillar de här, det som är svenskt som inte vi tänker på. Midsommar, men framförallt Lucia. De kommer och sjunger i vita dräkter och tända ljus. Helt fantastiskt. Min egen familj från Marocko, de kallar svenskar för änglar utan vingar. Just för att de är vackra och sjunger väldigt mycket. De två mest kända svenskarna just nu när jag reser. Jag kommer hem från Kina där Jan-Ove Waldner fortfarande är jättekänd. Men det är Zlatan Ibrahimovic som nämndes och Greta Thunberg. Så vi står väldigt mycket för etik, moral, fred, jämställdhet. Och det som man i Sverige kanske inte tror finns, det här med många kvinnor på höga positioner i näringslivet. Tvärtom, Sverige har väldigt många fina. Där står Magdalena, vi har precis tackat av Eva. Det är fullt med väldigt framgångsrika kvinnor här som de ser som en förebild. De jag rekryterar, väldigt många är kvinnor, kommer från Kina, Indien. De har ofta disputerat, kanske har en examen till, eller 3 examina. De är väldigt motiverade, arbetar väldigt hårt, mycket mer än 8 timmar per dag, gärna helger. De tycker det är fantastiskt med semester, föräldraledighet, en fråga som man blir lite ambassadör för Sverige så där när man ska anställa. De är mest intresserade av var deras barn ska gå i skolan. De vet att sjukvården är fantastisk. Och det kanske mest kända för dem jag rekryterar, det är Nobelpriset. Och den otroligt fina bild av Sverige som Nobelpriset ger. Och även kungafamiljen. Och hur framträdande deras roll är i internationella sammanhang. Och hur mycket fint de gör för Sverige. Det uppskattas utomlands i akademiska kretsar. Det första ordet de brukar lära sig i Sverige, det är fika. Tjena, tjena och tack, tack. Många svenska innovationer är också kända utomlands. Jag själv jobbar i läkemedelsindustrin. AstraZeneca har precis fått ett cancerläkemedel godkänt, en blockbuster. Aktiekurserna dubblas på börsen för de som är intresserade av det. Men det är också en sån här grej som är så här, wow, vi har ett läkemedelsbolag. Vi tillverkar bilar, lastbilar, flygplan. Helt fantastiskt. Så mitt take home message är det som är viktigt att förmedla till de här utländska talangerna vi vill attrahera till Sverige, det är att de ska känna sig välkomna. Det är det viktigaste. För känner de sig välkomna så spelar det ingen roll. Men det finns en mediebild, och James nämnde aldrig den politiska situationen i Sverige med ett visst parti som är störst. Det är dåligt. Att rasism tillåts uttalas så som det gör är inte bra. Och i media så finns det också tyvärr en ganska negativ syn på många länder där man blandar ihop politik med vanliga medborgare. Så det enda negativa med Sverige som kanske inte kom fram, det är att vi har en förmåga att alltid säga, tycka att den svenska modellen är bäst, men vi kanske inte vet hur de här andra ländernas modeller ser ut. Jag menar, hur många vet vad presidenten och statsministern heter i Kina, Japan, Sydkorea, Indien? Inte så många. Men de här människorna kan väldigt mycket om oss. Det blev väldigt långt, ursäkta. Tack så mycket. Tack Mohammed. Och det där tänkte jag att vi skulle ha som en liten brygga till frågan om attraktion. Vad attraherar? Jag får bara instämma. Sverige har ju ett en dragningskraft i sig med att vara ett progressivt samhälle, ett inkluderande samhälle, innovationskraft. Så att
det gäller ju att kämpa vidare. Det är inte självklart. Och jag vill bara skicka med en passus. Jag fick också chansen att besöka Kina och Shenzhen. Och det var fantastiskt intressant bland annat att träffa svenska unga entreprenörer som hade valt att ta sig till Kina och absolut ville vara kvar. För jag tror det här handlar ganska mycket om vad har vi för självbild och vad vill vi driva. Och de var väldigt tydliga med att de ville absolut stanna i Kina. För de upplevde att där kunde de vara mer innovativa. Det gick fortare, det var lättare. De upplevde att hela ekosystemet med myndigheter och stöd i Shenzhen var en bättre miljö att ta sig fram. Och det var ett mer företagar, entreprenörsvänligt klimat. Så det är nog poäng nummer ett. Det har varit en attraktionskraft, en liksom magnet till. Men vi behöver jobba stenhårt för att bevara den. Ja, jag kan pausa där så får Peter ta oss. Jo, för det första, jag tror vi ibland är lite för ängsliga. Vi tror inte att någon vill komma hit. Och det gäller att sätta liksom fingret på vad är det som gör att man faktiskt har kommit hit, vilka har lyckats. Mitt favoritexempel på många sätt, det är Power Grids i Ludvika. Det är väldigt långt från Stureplan. Men de lyckas år efter år efter år rekrytera internationell arbetskraft. Väldigt många spetsingenjörer. Och hur gör man, varför gör man det? Jo, för det är en intressant arbetsplats. Och man talar om att här kan du göra utveckling och här kan du göra skillnad. Så man kanske kan lära av varandra lite mer. Men jag skulle ändå vilja fortsätta på Zlatan-exemplet. Och det är utifrån en undersökning som GIH gjorde för ungefär 10 år sedan om de stora lagidrotterna. Och så tittar de på de som nu var då av internationell högklass i handboll, fotboll och så vidare. Hur var de som 12-åringar? Och det visade sig att 25% var talanger redan då. Hälften var, ja, som vanligt. Och 25% var riktigt dåliga. Zlatan bröt inte igenom för han var 17 år. Men hade han satt kanske i någon talangutveckling när han var 12-åring så kanske han hade tröttnat. Och det visar på det som Martin tog fram i undersökningen. Nämligen att det råder brist idag på erfarna ingenjörer. Men inte på nyexade. Och vi kanske behöver ta hand om nyexade och utveckla mycket mer. Så när vi pratar om attrahera, behålla, så är det väldigt mycket också att utveckla. Och det tror jag att internationella talanger märker när de kommer till en miljö, den arbetsplats man kommer till, att man vågar satsa på utveckling och att man inte bara tar det man har fått en gång för givet. Magdalena, det såg ut som du hade en lång radda med saker du ville säga, så nu får du köra på lite här. Jag vill haka på här också, för att en väldigt viktig sak som förstås är en attraktionskraft i Sverige för svenska talanger, men som väldigt mycket dyker upp överallt, är ju att vi har den här arbetsmiljön och tänket kring personalen. Det är inte bara arbetsproduktivitet vi mäter, utan vi ser ju verkligen till talangerna, till utvecklingen, och vi satsar på personalen på ett annat sätt. Så det dyker väldigt mycket upp när man kommer till Sverige och förstår att här har jag på allvar chansen att få vara på en arbetsplats där jag liksom kan få balans i livet, jag kan utvecklas, och jag tycker helt enkelt om arbetskulturen. Men bara för att provocera lite då, för att det är lätt att det här blir en allmän halleluja-tillställning där alla tycker ungefär likadant. Vi ser ju här att det lyfts fram det här med balans i livet och så som en fördel. Men om man läser vad Mohammed sa mellan raderna så sa han att de här som han attraherar, utländska PhDs, de jobbar längre dagar, fler dagar i veckan. De gillade i och för sig semester och föräldraledighet, men de är beredda att jobba 6-7 dagar i veckan. Och vad Mohammed inte sa nu, men vad han sa tidigare, var att de konkurrerar ju ut svensk arbetskraft i sin attityd och sin inställning till jobbet. Det här work-life balance kan ju vara en attraktionsfaktor, helt klart. Men kan det också vara någonting som faktiskt minskar vår konkurrenskraft? Jag tror ju det, absolut. Och nyckeln här är väl flexibilitet, som vi till viss del är bra på. Det kommer ju vara ännu viktigare framåt när man helt enkelt inte behöver sitta i knät på varann och göra exakt samma sak samtidigt. Så
Där har vi kommit en bit på väg, men behöver bli bättre. Men att det behöver inte vara one size fits all. Men i de miljöer där jag verkar så är det faktiskt en otroligt viktig magnet. Bland annat om jag får ta oss som exempel så hade vi ovanligt många nu ansökningar från internationella talanger under det här halvåret som har varit. Och de nämner faktiskt det här som nummer ett. Ja, alltså, det är inte så att ingenjörerna jobbar för lite, utan snarare tvärtom att man jobbar väldigt mycket, och det beror på att man är passionerad. Man tycker om det man gör. Och det visar sig, om vi går tillbaka till 2008 under finanskrisen, när Scania gjorde ett litet föregångsexempel när det gällde arbetstidsförkortning för att möta det här, så sa ju de flesta ingenjörerna, vi kommer göra samma sak ändå. Det här funkar inte. För jag menar, ska vi lägga undan tankearbetet helt plötsligt? Det går inte. Nej. Och med det så har vi frågat en till person vad han skulle göra om han var talangminister. Och jag ser att han faktiskt är här i lokalen. Hej Lars Stugemo, nu ska vi få se dig på film. Du är grundare och vd för HiQ och också ledamot i Näringslivsrådets styrelse. Hej! Jag har ju fått jobb som talangminister för Sverige. Så jag tänkte presentera mitt program i ett fåtal punkter här. Och det första jag tänkte man verkligen skulle göra som jag skulle göra, det skulle vara att med hjälp av data bevisa att Sverige är faktiskt ett av världens mest demokratiska, meritokratiska och jämställda länder. Sen skulle jag gå vidare, så skulle jag berätta att och visa med data att i Sverige så kan man bli riktigt, riktigt rik genom att kombinera talang med hårt arbete och entreprenörskap. Jag skulle också se till så att det var sant. Det jag också skulle ägna väldigt mycket tid och kraft åt är att driva fram en kunskapsbaserad skola i Sverige som är absolut världsklass. Och min uppfattning är att det är någonting som talanger som skulle komma utifrån vill ha för att de vill att deras barn ska få en bra utbildning. På samma sätt som talanger som är i Sverige vill det också. Så det skulle jag lägga mycket kraft, tid och energi på. Och precis på samma sätt som att Sverige är ett demokratiskt, meritokratiskt och jämställt land och samhälle, så skulle jag också bevisa med hjälp av data igen såklart Sveriges faktiskt unika förmåga att få fram hållbara, internationella och globalt konkurrenskraftiga företag. Råkar veta att i Stockholm så är vi till exempel nummer 2 per capita i världen på att skapa unicorns. Så att jag tror att jag vet att vi har väldigt mycket data att ta. Sen är det några saker som jag skulle jobba stenhårt för att vi ska sluta göra. Och det första jag skulle vilja att vi slutar göra, och som jag skulle se till faktiskt, att vi slutar utvisa högkompetenta arbetskraftsinvandrare på grund av något litet fotfel som har gjorts någonstans. Jag skulle också tala om tydligt för hela omvärlden att nu slutar vi med det. Och sen så skulle jag lägga också kraft och tid på att se till att vi ser att Sverige är ett tryggt samhälle. Ett samhälle som upplevs som tryggt för alla att vara i och för alla att komma till och stanna i. Så det är ungefär det jag tänkte. Kan man rösta på dig, Lars? Det där var ju fantastiskt. Herregud, tydligt och bra och inget bullshit. Några intressanta saker kom fram här i filmen med Lars. Alltså en datadriven marknadsföring egentligen av Sverige. Det tycker jag var en spännande tanke. Vad säger ni om den? Borde vi använda riktig data mer för att sälja in Sverige? Ja, inte minst om vi vill marknadsföra oss själva som ledande i AI-utveckling. Absolut. Men jag tycker det var mycket klokt annars som Lars sa, och som också anknöt det som Mohammed lyfte fram. Och återigen så handlar det om bilden. Du och jag har ju pratat mycket genom åren när det gäller de så kallade kompetensutvisningarna, alltså de som handlar i regelsystemets utkant. Men det beror ju också på vad är det för fokus vi har idag. Ja, men är vi för många i Sverige eller är vi för få? Jag tycker att vi är för få i Sverige för att ta hand om äldre människor, för att utveckla företag och andra. Men har vi idag där alla vad som man säger backar in i framtiden när det gäller migration, kompetensutbyte och annat sånt där, ja, då lever vi farligt. Och då får man den här typen av effekter som många, att även då de högutbildade råkar ut. Så att sätt ner fötterna ordentligt i backen. Och då kan man ju...
Det var tryggt, han sa, tryggt samhälle. Mm. Det har ju faktiskt blivit tryggare i hemmen. Antalet mord i hemmen minskar kraftigt. Men mord på öppen gata har ökat något. Så att det där med nära relationer till exempel, när man säger det, så folk hemfaller. Alltså bilden, ibland så springer i tangentens riktning och alla blir medlöpare i det. Farlig utveckling. Låt oss bli mer faktabaserade. Hela idén om en talangminister är briljant och jag röstar också på Lars och tidigare talare. Jag tänker att någonting som Sverige har som verkligen är konkurrenskraftigt är att vi ändå är ett ganska litet land. Vi har en historik av att jobba över laggränserna mellan offentlig sektor. Titta bara på IVA, här är vi. Det är akademi, det är näringsliv, det är offentlig sektor och politiken kan samlas och komma överens. Så jag tror det är en nyckel till att vi fortsätter att vara verkligen konkurrenskraftiga och få det här att funka än bättre i framtiden. För om vi bestämmer oss tillsammans, då tar vi ju bort sån här regel, paragrafrytteri och så vidare. Vi kan det, men då behöver vi vara nära varandra för att få de här effekterna som vi vill ha. Så jag tror vi har varit bra på det. Det känns inte riktigt så som att vi har den närhet vi behöver framöver. Och jag tror IVA kan vara en bra plattform. Peter, den här frågan om talangminister eller talangministerium. Vi har ju hört här idag att de här frågorna handlar om allt ifrån bostadspolitik, skatter, utbildning, kultur. En mängd olika områden både i samhället och i politiken. Skulle ett talangministerium eller en talangminister kunna göra nytta, eller är det här bara en metafor? Ja, jag skulle nog säga att det är en väldigt bra metafor, och den egentligen understryker att just nu jobbar vi väldigt mycket så här, men vi måste också jobba mer så. Och det gäller, katolicismen har ganska rätt ibland, att det gäller väldigt många samhällsområden. Men att man då kanske behöver prioritera och säga så här, men nu lyfter vi fram det här, och då blir väldigt många involverade i det. Men skulle man enbart förlita sig på ministerier eller ministrar, ja, då skulle det inte komma fram, utan det handlar mer om det vad som man säger, gemensamma ledarskapet. Och det som Magdalena sa, alltså en unik tillgång, det är ju faktiskt att vi möts över gränser. Det kallas för det där utslitna ordet samverkan. Men vi hittar ofta de där plattformarna där man utbyter erfarenheter, och sen så gör man upp, alltså tar ni hand om det här så tar vi hand om det där. Och då kommer man faktiskt framåt. Det är en unik förmåga. Om jag då ändå skulle fortsätta använda metaforen, om ni vore talangministrar, vad skulle ni göra på kort sikt, nu, snart och sen? För det finns lite olika tidsdimensioner här. Har ni någon agenda motsvarande Lars? Jag tycker den viktigaste är då att få alla parter i rummet, lite som jag nämnde nyss. Och det finns ju vissa saker som man borde kunna känna är low hanging fruit. Saker vi kan göra för helt enkelt ta bort. Det var ju egentligen Lars lista och lite mer. Ta bort de här nu. Det är inom vad vi skulle kunna göra. Och sen på längre sikt så är det inga snabba grepp. Hur löser vi hela utbildning och skola? Men igen, om näringslivet får komma lite närmare den frågan, om vi får en diskussion så att utbildningen verkligen matchar som den inte gör idag till exempel. Så att det får man nog ta sig an lite mer över tid. Men det finns en rad frågor vi kan lösa här nu. Peter. Om man pratar internationell talanghunting och så vidare, så är det nog det här tvärsgåendet. Och eftersom vi då kan samverka på det här sättet, så tror jag att om ett antal lite större företag verkligen tydliggör på vilket sätt de välkomnar internationella talanger, och man samtidigt får ett antal regelförändringar på den statliga sidan och gör detta tillsammans, då är det en kraftig manifestation, och då har man använt det här gemensamma ledarskapet i samhället. Och då kanske man kan göra upp om den typen av frågor, och då blir det en bild att oj, de har fattat vad det handlar om. Jag vill tacka er för att ni har varit med i den här delen av seminariet och hoppas att ni kommer fortsätta att driva de här frågorna på olika sätt. Vi kommer att få ett inspel till från Peter Aronsson vid Linnéuniversitetet. Akademins perspektiv på detta, och samtidigt vill jag be Tula smyga upp på scenen.
Om jag var talangminister så skulle jag se till att öka rörligheten och öppenheten i samhället. Vi behöver talanger från hela världen. Migration får inte bara handla om asylpolitik, utan det handlar också om att vi får ta del av allt det kunnande som finns ute i världen. Det kräver för det andra att vi inte drivs av rädsla. Vi behöver ha en hoppfull politik som uppmuntrar talanger att komma hit till oss, att dela med sig av sitt kunnande. Vi behöver också ha en politik som faktiskt ökar lekutrymmet. Utrymmet att pröva nya lösningar, att experimentera med nya former. Allt det här skulle jag se till att det blev så mycket bättre om jag var talangminister. Tula, Teri, VD Iva, jag har bett dig att samla ihop seminariet lite grann. Du får gärna också reflektera över filmen med Peter, det har du hört här på scenen, och kanske till och med svara på frågan om du vore talangminister. Varsågod. Tack så mycket. Alltså jag tycker att den här frågan är alltså i grunden ganska enkel. Man säger att alltså vi behöver talang, och så har vi liksom två olika vägar till talang. Det ena är utbildning och det andra är mobilitet eller invandring om man vill. Och då är frågan alltså, vad gör vi idag? Liksom? Alltså, det var Mohammed tror jag som sa att alltså, om vi tittar på utbildningssidan, alla frågeställningar blir mer och mer komplexa. Vi behöver djupare kunskap, vi behöver högre utbildning. Men vi har väldigt få svenskar som väljer att doktorera till exempel. Och då säger vi, det är helt okej att vi får utländska doktorander, men förutom Mohammed, liksom, det är inte många som anställer dem, och det är inte lätt att anställa alltid de doktoranderna som har fått sin utbildning i Sverige. Så det ser jag som ett problem. Alltså det finns inte det suget hos svenska studenterna att doktorera, som är kompetensen som industrin kommer att behöva mer och mer. Det andra är att vi har alltså, alla vet, vi alla pratar om det där med att vi behöver påbyggnadsutbildningar och vi behöver livslånga lärandet. Men jag har inte riktigt sett någon som skulle ha tagit bollen. Alltså det är ingen som sa att ja, vi kommer att liksom leverera de här typen av utbildningar. Man kan också säga att alltså, det finns ju i Sverige folk som kommer utan att ha jobb, sådana som vi kallar nyanlända akademiker som är medföljande till någon som har fått jobb. Och det tar alltså vår data från till exempel projektet Jobbsprånget talar om att det tar ungefär för sådana akademiskt utbildade invandrare som kommer som kärleksinvandrare som vi kallar dem. Det tar dem 5 till 8 år innan de får jobb. Nu är det inte typ 100 000-tals människor, men det är talangreserv som vi har som vi inte utnyttjar. Det finns andra utmaningar, alltså man kan säga att R&D liksom personalen, alltså de uppskattar väldigt mycket just det här, alltså att man kan ha det här balansen mellan familj och arbete, och svenska skolor trots ryktet liksom är fortfarande någonting som lockar. Det att man kan släppa barnen liksom till skolan bara på egen hand och så där, det uppskattas och det måste vi behålla. Men jag tror att alltså det där med att på något sätt få ihop det här. Om jag skulle vara minister så skulle jag alltså verkligen sätta ihop en sammanhållen vision och strategi. Vi behöver en konkurrenskraft, alltså vi behöver en utbildningsstrategi. Hur möter vi de här kraven som hela samhället faktiskt har just nu? Och så göra en färdplan. Många konkreta frågor finns på liksom just de där alltså villkoren på arbetsmarknaden och utbildnings, alltså förfarandet, vem som tar bollen i olika frågor, alltså göra en färdplan, alltså vad är det vi vet, vad är behovet, hur ska vi möta behovet och vem gör jobbet. Så skulle jag göra. Vad gör IVA? Alltså man kan säga att alltså IVA är som Magdalena sa, att alltså vi är en brobyggare. Vi försöker samla krafter mellan olika aktörer så att vi får en klar bild. Och då försöker vi faktiskt, och det var Peter Larsson som sa, att alltså vi behöver fakta. Så IVA är en faktabaserad organisation, så vi försöker jobba med de frågorna och ta fram
till exempel som Martin pratade om det där. Vad är liksom, vilka är förutsättningar att företagen vill faktiskt vara aktiva i Sverige, inte flytta utomlands? Eller vad är det för liksom vi behöver göra med svenska skolan så att vi har en bra bas? Eller hur skulle vi behöva, alltså vilken typ av kompetens behöver framtidens ingenjörer? Alltså de utbildningarna måste framtidssäkras. Eller entreprenörer som en annan kategori av talanger som inte riktigt tillhör i någon utbildningsprogram egentligen. Entreprenörskapsakademin som Johans tema kommer att ha hand om. Liksom. Alltså, hur ska vi hjälpa till att det blir flera entreprenörer i Sverige? Så att ganska bred front alltså har vi programmen som ämnar sig att ta liksom fakta från de frågorna så att vi kan bidra till policyförslag och förhoppningsvis till den här färdplanen som jag så gärna skulle vilja se. Tula, vi gillar ju att lära av andra och lyfta upp goda exempel här på IVA. Finns det någonting som Sverige kan lära av ditt gamla hemland, Finland? Ja, alltså nu var jag innan jag kom hit, alltså jag var ju rektor på ett universitet när vi slog ihop tre universitet i teknik, business och design på grund av att Finland behövde en ny grund till innovation. Och jag tror att alltså det som man skulle kunna lära av den processen är egentligen den modigheten som både finsk näringsliv och regeringen till slut visade att satsa rejält med pengar till en reform som tog 10 år men kommer att leverera under väldigt, väldigt många år. Och det var liksom två olika saker som hände. Liksom ett nytt universitetslag som gjorde att universiteten blev ännu mer autonoma, fick liksom bestämma över sina egna affärer, och sen att grunda Aalto-universitetet som ett experiment och ett universitet som på något sätt var som en föregångare liksom till det här universitetsreformen. Så att lite sådana modiga beslut skulle jag liksom väldigt, väldigt, väldigt gärna se i Sverige i politiken. Tula, det börjar bli dags att avsluta seminariet. Jag kommer att lämna över till dig för att du ska stanna kvar på scenen och du kommer att fortsätta att prata om talang och e-kampen. Men den här delen är klar och jag vill tacka dig och alla andra talare och ni som har lyssnat. Så där, då kommer vi till en spännande avslutning av det här seminariet och vi kommer att prata om e-kampen som även är kallad entreprenör för en dag, som är ett utbildningskoncept där högstadieelever får pröva att vara entreprenörer just för en dag. För dem som vill är det även en tävling där vinnaren vinner totalt 30 000 kronor till klassen som ska då användas till en klassresa eller skolresa. E-kampen förstås är ett av våra sätt att liksom verkligen utveckla talangen på och låta eleverna utveckla entreprenöriella förmågor. Så nu har vi faktiskt kört det här programmet och då vinnarna kommer att presenteras alldeles strax. Juryns motivering för det här vinnande laget då löper på så här sättet att med miljö och hållbarhet i fokus har eleverna lyckats kombinera sitt stora fritidsintresse i stallet med företagandet. De har identifierat ett problem i vardagen, hittat en marknad och på ett strukturerat sätt paketerat idén på ett visuellt och snyggt sätt med kunden i centrum. Om det nu var hästen eller ägaren vet jag inte helt. Juryn är mycket imponerad över det eleverna har gjort under e-kampen och hur det resonerar kring lärdomarna och företagande och sitt eget entreprenörskap. Och ett stort plus är att de vågat be om hjälp från sin omvärld för att både utveckla produkten och marknadsföra den.
Så vinnarna till det här tävlingen och e-kampen är Smart Hej med eleverna. Nu får ni gärna komma fram. Eleverna Solin Andersson, Lina Skoglund och Liv Krantz på spetsen. Välkomna! Här. Nu börjar jag med att ge er det här fina diplomen och det här beviset att ni kommer att få 20 000 kronor för er skolresa. Då vill vi förstås också uppmärksamma alltså att eleverna har gjort ett fantastiskt jobb. Men sen det är också skolprojektet där lärarna Tommy Nilsson och Karik Eriksson har bidragit. Och sen skolans rektor Johanna Örnehag har också varit ett stort stöd. Så att det här är teamwork som bäst, liksom, som det ska vara liksom, i entreprenörskap. Så grattis så mycket till alla er och tack. Och nu får fortsätta med en liten film och sen därefter får eleverna själva berätta lite om projektet. Så vi börjar med filmen, så om ni träder lite häråt, liksom hitåt, så ser vi filmen. Hur gick det för ert företag och varför tror ni att det gick så? Det gick bra. Vi hade en strukturerad plan och vi visste hur vi skulle göra. Vi gjorde en tydlig konstruktion och vi genomförde våra planer. Vi kollade upp en massa företag i närheten som kunde hjälpa oss och åkte dit och pratade med dem. Men var det något som överraskade er? Det som överraskade oss mest var nog att våra sponsorer var så villiga att hjälpa oss. Hur tänkte ni angående er marknadsföring? Instagram är en väldigt populär app. Därför valde vi att marknadsföra vårt företag genom det. Om ni skulle göra det här igen, vad skulle ni göra annorlunda? Det gick ganska bra. Vi skulle kunna förbereda oss lite mer när vi skulle prata med våra sponsorer. Behövde ni byta er strategi under dagen? När vi skulle svetsa så bestämde vi oss för att göra om konstruktionen till en enklare variant. Vilket betyg skulle ni sätta på ert företag? Vi skulle ge ett ganska högt betyg eftersom vi har lagt ner mycket tid och varit effektiva med vårt arbete. Vad är Smart Hej? Vi på Smart Hej har gjort en miljövänlig produkt som gör det mycket lättare att packa hö till din häst. Man väger högt för att hästen ska hålla sin normala kroppsvikt. När man packar hö behöver man en hövåg. En vanlig hövåg ser ut så här. Man behöver väga ett flertal gånger innan det blir rätt mängd. Med vår produkt hänger man upp påsen under vågen så att det vägs samtidigt som man packar i höet och påsen fäller inte ihop. Stigs trädgårdar har sponsrat oss med juteväv till våra höpåsar. Det är helt miljövänligt. Rudolf Isjärn sponsrar oss med en svart sprayfärg som gör vår armeringsjärn svart och rostfritt. Rolfsbergsgård hjälpte oss att svetsa vårt armeringsjärn. Och handtagen på höpåsarna är återvunna av Folketags verksamhet. Eftersom vi är i stallet väldigt ofta och nästan hela vår fritid så har vi valt att göra den här produkten. Vårt mål med Smart Hej är att få några som är intresserade och att sälja minst 10 exemplar.
Vi har några som är intresserade och vi kan snart börja sälja. Genom e-kampen har vi lärt oss att kontakta och få sponsorer. Vi har också lärt oss hur man startar ett företag från grunden och driver det framåt. Det har blivit mycket bättre att ta eget ansvar och utveckla en idé. Mycket smart lösning och även miljövänligt för er som vill ha det lättsamt istället. Så nu några få frågor. Alltså, hur har det varit och hur har det känts att liksom vara en entreprenör? Det har ju varit jätteroligt och spännande. Och vi har lärt oss väldigt mycket. Ja, ja det har varit jättespännande och ja, vi har lärt oss mycket. Och, ja, starta eget. Så. Mm. Ska ni fortsätta med det här? Ja, antagligen. Försäljningen är på väg. Ja. Vad är det viktigaste ni har lärt av det här? Liksom? Att ta ansvar och ja. Ja. Ja, ta ett ansvar och hitta sponsorer och ja, föra fram ett företag. Liksom. Ja. Har det varit roligt? Har ni haft roligt under resans gång? Inspiration? Eller har det varit jobbigt? Jättemycket jobb? Nej, mest roligt för allt vi har lärt oss och fått. Ja. Ja. Ja, man kan använda det när man blir vuxen sen, det vi lär oss nu. Så det är jättebra att vi fick vara med i den. Mycket bra. Det har varit lite jobbigt. Det har varit svårt, eller ja. Men det har varit för det mesta roligt. Och för liksom er synpunkt, alltså, varför är såna här tävlingarna viktiga? Varför har ni liksom inspirerat och peppat era elever att göra sånt här? Ja, det här är ju faktiskt andra året i rad som är här då. På skolan. Men ja, man kan väl summera med utmaningen och få följa dem från första början här nu då, med någonting som är riktigt svårt. Så e-kampen har gjort någonting riktigt fint. Ja, det är så att vi vill ju ha skolan som en del av samhället och vi vill liksom öppna dörrarna. Det här är en jättestor möjlighet för eleverna för det blir ett lärande som är viktigt på riktigt. Ja, och det här har ju varit fantastiskt att delta i den här tävlingen och jag tycker även som lärare utvecklas man väldigt mycket att våga jobba på nya sätt och ja, våga ge eleverna mycket ansvar, släppa lite på kontrollen och ge låta dem växa. Så att vi vill tacka e-kampen för den här fina möjligheten att vi fick delta. Och vi tackar det här fantastiska teamet. Grattis en gång till. Jag hoppas att vi ser skolan nästa år också. Grattis!